Inför morgondagens match mot Frölunda, Kristoffer, har vi två raka förluster. Dels mot Luleå och dels mot Linköping. Hur ska vi göra för att bryta den dystra sviten? Ja, väldigt bra fråga. Jag tycker de två matcherna har sett likadana ut. Alltså, vi har inte börjat matcherna så bra. Motståndarna har tagit initiativet och tagit ledningen. Sen så har vi jobbat oss i kapp, gjort en bra andra period. Men sen så ja, kanske förlorat matchen lite enkelt, tycker jag, i tredje perioden. Så att det är väl en bättre inledning för att lägga en bättre grund för fortsättningen av matchen. Vad kan det bero på att ni har kommit ut lite svagare de här två matcherna, och hur kan vi råda bot på det inför matchen mot Frölunda? Många bra frågor, men jag vet inte vad det beror på att vi har kommit ut eller att de har tagit initiativet, men en orsak kan vara en väldigt hård forechecking från motståndarna som har varit i båda de här två matcherna. Så att antingen att vi tar initiativet själva, försöker svara med samma medel då, och forechecka ner dem och vara i deras zon, men samtidigt vara beredda på att så här gör kanske motståndarna om det är effektivt mot oss då, att ha något att ta till då mot en hård forechecking. Något positivt och mitt i alltihopa är ju att din kedja med Jimmy Ölvstad, Marcus Nilsson och dig själv då levererat match efter match här, och du själv har en otroligt lång svit av matcher med poäng. Hur förklarar du din och eran framgång? Ja, det är väl, ja, vi trivs bra tillsammans. Det gör vi. Och sen så, ja, jag vet inte hur jag ska förklara annars. Men sen är det, stundtals så går det väldigt bra och stundtals så går det lite sämre. Och, ja, det har väl varit en period där det har gått väldigt bra. Vi har vunnit matcher. Sen de två senaste så tycker jag både vi och laget har varit lite sämre då. Men det är, ja, bra att du uppmärksammar sånt som är positivt. Och vi ska fortsätta försöka spela bra och ja, bidra till att vi kan börja vinna matcher igen. Om vi tittar då på era roller och er personkemi och er kommunikation då, hur vill du beskriva den? Ja, alla tre kan jobba väldigt hårt, men lite på olika sätt då. Jimmy, han kan ju leverera väldigt mycket tacklingar. Det kan i och för sig Mackan också göra. Jag spelar på ett lite annat sätt. Sen så, om man ser till de bästa egenskaperna hos varje spelare, så är ju Mackan är väldigt spelskicklig. Och jag läser mer spel och försöker spela klokt på banan. Och Jimmy har ju en väldig fart och energi som ja, han bidrar med, både med att göra det svårt för motståndaren och att driva med pucken själv. Då. Så att, ja, det är väl så det ser ut. Om vi tittar lite kort på matchen mot Frölunda, vad tror du vi kommer få se från våra motståndare i den här matchen? Vad kommer vi få se? Ingen aning faktiskt. Vi lägger inte så stor vikt vid det, utan att vi försöker att koncentrera oss på det vi ska göra. Så att, jag vet inte riktigt vad vi kommer få se från dem. När vi talades vid i mellandagarna så hade vi förlorat mot HV71 och jag tror att det var Linköping, men likväl pratade du om en positiv känsla i gruppen som fanns med både utanför och på isen. Hur upplever du den känslan idag? Jag tycker inte att det är någon skillnad. Jag tror att efter vi hade pratat så vann vi väl ganska många matcher i rad, och det kan ha varit beroende på den här känslan. Det var vissa matcher vi inte spelade så bra, men som vi ändå lyckades vinna. Så att det känns likadant tycker jag nu, och det känslan är bra. Sen gäller det att ta med ett hårt jobb och ett bra spel ute på banan också. Det är ju ingen skam heller att förlora mot Linköping borta och mot Luleå hemma, men efter fem raka segrar kan det ha varit som en liten veckaklocka också för er efter att ha haft en rad med många segrar. Ja, det kan det kanske vara. Jag hoppas det i alla fall. Vi ska se till att det stannar vid två förluster i rad, för det är inget bra att ha sådana långa serier. Så i matchen mot Frölunda kan vi räkna med att det ringer mycket bakom Honken Holmqvist. Ja, det vet jag inte om jag vågar utlova, men vi ska göra vårt bästa i alla fall. Tackar! Tackar.